Hallå Stockholm, hallå Sverige, hallå alla ni som tittar på det här. Hur mår ni? Mår ni bra? Ja! Tack snälla för det här varma välkomnandet. Oj, vilken hög energi. Vi har i ett halvårs tid drivit vår mest intensiva valrörelse någonsin. Vi har turnerat land och rike runt. Och vi har gått från att ha hög energi i våras till att ha ännu högre energi nu. Vi växlar upp hela tiden. Det finns inget annat än framåt i Alternativ för Sverige. Vila får man göra senare. Vi kämpar på ända till vallokalerna stänger för våra främsta framgångar någonsin. Jag tänkte börja med att berätta om ett av alla de hundratals, kanske tusentals personliga möten som jag har fått uppleva under den här valrörelsen. På alla möten som vi har haft, från norr till söder och öster till väster, så träffar jag människor i det här landet. Träffar människor som berättar om sin tillvaro, berättar om ett trasigt land, men också om hur de är fast beslutna att göra någonting. Och ett möte som fyllde mig med värme, det var det som ägde rum igår kväll på Macken i höjd med Örebro efter att vi hade lämnat Karlstad. Vi var inne på Macken och det är inte ovanligt att jag blir igenkänd och att människor kommer fram till mig för att säga att de tänker rösta på Alternativ för Sverige. Men nu när det är valrörelse så brukar jag ibland göra det omvända. Nämligen att jag går fram till människor. Så jag såg en man inne på Macken igår. Och jag tänkte att jag tar varje tillfälle i akt nu. Så jag gick fram till honom och frågade om han hade bestämt sig vad han skulle rösta på nu på söndag. Och då sa han, jag ska i alla fall inte rösta vänster. Och jag hann knappt säga att jag är partiledare för Alternativ för Sverige, ett nationalistiskt parti, innan han avbröt mig och sa, jag vet, jag kände igen dig från första sekund. Jag har följt er under den här valrörelsen och ni kommer troligen att få min röst nu på söndag. Det var ett härligt möte. Han berättade sen om oron för sina barn i ett land som har blivit allt mer mångkulturellt. Efter att den här initiala glädjen hade lagt sig, efter att han berättade att han skulle rösta på Alternativ för Sverige, så berättade han att mina barn kommer aldrig att kunna leva lika fritt som jag gjorde när jag var i deras ålder. Jag kan som pappa inte låta mina barn göra det jag gjorde när jag var lika gammal som de är nu. De kommer aldrig någonsin att veta hur jag och andra generationer svenskar levde när vi var barn. För idag är föräldraansvar att se till att barnen inte rör sig ute på kvällarna eftersom de kan bli utsatta för tungt kriminella invandrargäng. Han berättade hur han känner den här oron varje dag och att han inte vet vad framtiden för med sig i ett land där politiker inte ser problemen och inte ser några lösningar. Men trots detta, trots den oro han kände som pappa, så var han fast besluten om att göra något åt det. Om att rösta för förändring. Om att inte acceptera de här politikerna som styr oss idag och deras lögner. Utan istället vara den förändring han själv vill se i samhället. Och därför sa han att med största sannolikhet så är det ni som får min röst nu på söndag. Det här är ett av alla de möten jag har haft nu under det senaste halvåret. Möten som jag har tagit med mig till nästa dag. Och som har gjort att jag hela tiden har kunnat kämpa vidare med ny energi. Man fyller på energin, inte med sömn, för det finns det ingen tid för. Och ibland inte ens med mat.
Men man fyller på energin hela tiden med alla de möten som finns i det här landet av människor som är fast beslutna att protestera mot den förda vansinnespolitiken, av människor som säger att nog är nog. Jag kan inte längre vara tyst. Nu är det dags att vi svenskar genomför en radikal förändring för att ta tillbaka vårt land. Den energin har jag fått från norr till söder och öster till väster. Jag känner att det ligger i luften känslan av ett folk som inte vill låta sig hunsas. Ett folk som vill ta tillbaka sitt land. För 4 år sedan så avslutade vi vår första valrörelse i Kungsträdgården. Det är ett fantastiskt minne för mig och garanterat för alla av er som var där då. Vi skrev politisk historia den dagen genom att vi satte AFS på kartan. Men jag vet också att den eufori och den optimism som vi kände dagarna före valet också ledde till en viss besvikelse efter vårt första valresultat. Men inom kort så samlade vi ny kraft och insåg att vårt första valresultat var 20 gånger så starkt som Sverigedemokraternas första valresultat. Över 20 000 röster att jämföra med SDs över 1000 röster. Och de kämpade på efter 1000 röster och då kan vi kämpa på efter 20 000. Eller hur, Stockholm? Så den initiala besvikelsen, den varade inte länge. Något annat intressant som hände efter att valresultatet trillade in, det var att det politiska etablissemanget i det här landet och det mediala etablissemanget, som hade varit ganska rädda för att vi skulle ta oss in i riksdagen, drog en lättnadens suck. De började nu håna Alternativ för Sverige. De ville skratta åt oss. De ville förnedra oss. De trädde fram som de mobbare de alltid har varit. En av Sveriges mest patetiska B-kändisar, Kalle Schulman, skrev till exempel: är det någon som vill gå och pissa på AFS grav? Dagen efter valresultatet. Det han inte visste, det var att i samma stund som han skrev det här så förberedde vi oss redan för nästa valrörelse. Vi började omedelbart att planera för Europaparlamentsvalet 2019. Vi jobbade vidare dag ut och dag in även efter valet. Och i EU-valet ett halvår senare så växte vi ytterligare 0,46%. Då var de tysta, de som sa att Alternativ för Sverige skulle vara historia. Vi fortsatte under lång tid att bygga upp vår organisation, att utveckla partiet, att göra partiet ännu bättre. Och alla vet ju att i kyrkovalet 2021 så var vi också utdömda av de så kallade experterna i det här landet, som sa att det är ytterst osannolikt att Alternativ för Sverige en skulle kunna få ett enda mandat i kyrkomötet. Alternativ för Sverige kommer misslyckas. Och därefter kommer de att vara historia. På valdagen så visade det sig att Alternativ för Sverige fick inte ett mandat. Vi fick 3 mandat i kyrkomötet. Vi fick 3 mandat i kyrkomötet. Och vi fick mandat i 3 stift runt om i landet. Och då var Kalle Schulman knäpptyst tillsammans med hela det politiska etablissemanget. Man kunde höra en knappnål falla. Det var tyst efter att Alternativ för Sverige tagit revansch och visat alla de som tvivlat på oss att en svensk tiger inte längre. En svensk ryter ifrån och förändringen sker här och nu.
Och nu står vi här, 4 år senare. Lite äldre, kanske lite visare. Mycket vatten har runnit under broarna. Men vi står här och vi har fantastiska framgångar bakom oss. Och jag är övertygad om att vi har fantastiska framgångar framför oss. De blir inte av med oss. Vi växer oss starkare och starkare och starkare. Fler medlemmar än någonsin tidigare. Fler kandidater än någonsin tidigare. Större stöd i opinionsundersökningar än någonsin tidigare. Alternativ för Sverige är framtiden i det här landet. Och vänstern är också här. Vilket väl är det yttersta beviset för att Alternativ för Sverige är ett stort problem för er. Eftersom ni känner er tvungna att komma hit och skrika er hesa. Så tack för att ni bevisar att ni är livrädda för den förändring som är på väg i det här landet. Jag vill tacka er alla som har varit med i den här valrörelsen och under de här åren. Det har inte varit enkelt. Vi har inte fått någonting gratis. Utan alla framgångar som vi har fått i det här partiet är resultatet av mycket hårt arbete av alla människor som vill det här landet väl. Vi har inte fått någonting gratis av det mediala etablissemanget. Vi har blivit nedtystade och de få gånger de skriver om oss så är det naturligtvis fulvinklingar eller direkta lögner. Vi har kämpat på i motvind dag efter dag. Men vi har hela tiden varit noga med att vi inte viker från våra övertygelser. Vi tänker inte ändra strategi, vi tänker inte ändra politik, utan vi kommer ha integritet, vi kommer gå med ryggen rak och våra framgångar ska komma som en effekt av att vi har gått på anfall och inte några taktiska reträtter som man säger när man ljuger för sig själv. Anfall är bästa försvar. Vi har gått på anfall och vi har fått framgångar tack vare detta. Jag vill tacka alla er som har slitit hårt i den här valrörelsen. Jag vet hur hårt ni har jobbat. Jag vill tacka er oavsett vilken insats ni har gjort. För nu när vi går till val på söndag så ska vi alla kunna känna att vi har gjort vårt yttersta. Vi har gjort vad vi har kunnat. Vi ska blicka tillbaka på valrörelsen och känna att vi presterade så gott vi bara kunde. Och vi gick igenom valrörelsen med heden i behåll. Och med vår övertygelse intakt. Vi vek inte i något som var viktigt för oss. Det här betyder att oavsett vilket valresultat vi får nu på söndag, så är alla människor som har gjort en insats för Alternativ för Sverige vinnare. Vi kan fira att vi är ryggraden i svensk politik, ryggraden i svensk nationalism. Vi som inte viker från vår övertygelse. Ni kan alla fira en framgång på söndag. Att man kan se sig själv i spegeln. Att man kan se sina barn i ögonen och säga att jag var inte som de politiker som raserade det här landet. Det är värt att fira. Ni har all anledning att känna er stolta nu på söndag. Det är också så att de som engagerar sig i Alternativ för Sverige, det är människor som drivs av rättvisa och det är människor som drivs av solidaritet med sina medmänniskor. Ni har engagerat er i Alternativ för Sverige. Ni har engagerat er i det här partiet. Trots att, eller kanske på grund av, att andra människor inte har engagerat sig i den utsträckning man skulle önska. Ni har gjort det arbete som många andra i landet har varit för rädda eller för bekväma att göra. Alldeles för många människor i det här landet har inte tagit sitt ansvar för att förändra den förda politiken. Och trots att vi ibland känner frustration över att det är så många människor som bara sitter hemma och klagar men som sen inte gör någonting,
så har vi inte låtit oss dras ner i det träsket, i den inställningen, utan vi har sagt att eftersom de inte har gjort detta så måste jag göra detta istället åt dem som inte har kunnat eller velat göra sin insats för Sverige. Ni har gått fram av pliktkänsla för det svenska folket, av pliktkänsla för era medmänniskor i det här landet, oavsett vad de röstar på. Och ni har framförallt valt att engagera er av pliktkänsla för svenskar som ännu inte är födda, men som ska ärva det här landet av oss. Ni har engagerat er av exakt rätt anledningar, nämligen den nationella solidariteten. För detta förtjänar ni det djupaste tack jag kan rikta till er från djupet av mitt hjärta. Jag känner en sån ödmjukhet över att få vara partiledare för ett så fint parti. Sådana människor som engagerar sig även när man möter hårt motstånd och även när man möter apati från andra människor. Ni är helt enkelt alldeles fantastiska. Om ni inte vore för alla fantastiska medlemmar och sympatisörer i det här partiet och den här rörelsen, för det är en folkrörelse, då skulle jag inte orka detta. Men jag orkar det här varje dag. Tack vare er. Tusen tack till er. Ni har familj. Ni har arbete. Ni har en vardag ni ska få ihop. Och ändå så hittar ni tid och kraft att lägga på att kämpa för Sverige. Det är helt enkelt alldeles fantastiskt. Återigen, ni känner den djupaste förpliktelser mot det som är viktigt för er. Ni är helt enkelt föredömen för alla svenskar i det här landet. Titta på Alternativ för Sverige. Vi är föredömen för andra människor. Titta på oss. Vi är den förändring vi själva vill se i samhället. Så tusen tack alla ni som har gjort det här möjligt. Och jag vill också passa på att tacka min älskade fru som jag tror tittar på det här nu, som har tagit ett så stort ansvar och hjälpt mig när jag har varit ute på turné och tagit hand om våra två barn, om min son som föddes för 2 månader sedan och min dotter som är 2 år. Tack, jag älskar dig. Tack för att du gjorde det möjligt med den här valrörelsen. Jag känner en stor ödmjukhet att stå här idag. För de senaste åren har vi, som jag sa, fått kämpa stenhårt för våra framgångar. Nu vet vi inte hur valet slutar på söndag, men mycket tyder på att Alternativ för Sverige kommer att uppnå de största framgångarna någonsin i vår historia. Vi kan få över 1% av rösterna. Det är en avgörande milstolpe. Då får vi valsedlar utlagda och betalda. Vi kan bli det dominerande partiet, det största partiet utanför riksdagen. Då utmanar vi 8-klöven i Sveriges riksdag från en helt ny position. Då får vi en särställning i svensk politik. Och vi kan ta kommunala mandat över hela landet. Kommunala mandat som skulle innebära en mycket viktig plattform för oss under de kommande åren. Inte bara genom att vi nu kan ställa våra politiker till svars i kommunfullmäktige runt om i landet och ställa de frågor som borde ställas men som inte har ställts fram tills nu. Det är den ena saken, och det andra det är att det här skulle vara en avgörande plattform för att få ökad exponering och få ännu större chans att ta plats i Europaparlamentet om 2 år och i Sveriges riksdag om 4 år. Största partiet utanför riksdagen, över 1% och kommunala mandat. Det här är 3 goda anledningar att rösta på Alternativ för Sverige nu på söndag.
Jag vill tacka er som har kommit hit idag. Jag vill tacka alla ni som har jobbat i valrörelsen. Jag vill tacka alla er som har delat varenda flygblad. Över 1,2 miljoner valfoldrar har vi delat ut i den här valrörelsen. 1,2 miljoner gånger så har brevlådan öppnats och ett flygblad dimpt ner där i brevlådan. 1,2 miljoner gånger. Det är alldeles fantastiskt. Vilket arbete som våra medlemmar har gjort. Jag vill tacka er som har pratat med nära och kära. Jag vill tacka er som har bildat opinion för Alternativ för Sverige på sociala medier eller i systemmedier eller någon annanstans. Jag vill tacka alla er som har gjort någon insats för det här partiet och för det här landet. Det är ni som ligger bakom den valframgång som nu väntar på söndag. Det är inte en person eller några personer. Utan det är alla vi, tusentals människor som har engagerat oss i Alternativ för Sverige. När valframgången blir verklig nu på söndag, då kan vi alla blicka tillbaka på en valrörelse där vi presterade vårt yttersta. Vi tog oss tillbaka efter valrörelsen 2018 och vi har genomfört, det kan jag säga här och nu, vi har genomfört den i särklass bästa valrörelsen i vår historia, utan tvekan. Stockholm, tack Sverige. Det återstår bara timmar till vallokalerna stänger. Om ett dygn så stänger vallokalerna. Jobba nu allt ni kan. Tala med nära och kära. Dra ert strå till stacken. Kämpa ända till sista minuten. Klockan 20.00 så har vi ett resultat. Vi har ett resultat som sannolikt kommer att ge Alternativ för Sverige valframgångar som vi aldrig tidigare har haft. Nu hänger det på oss. Det hänger på det svenska folket. Låt oss nu kämpa vidare varje sekund, hela tiden. Gör det ni kan göra för att rädda det här landet och det här folket. Tack Stockholm! Tack Sverige! Tack alla ni som har varit på några torgmöten runt om i landet. Tack snälla för det ni har gjort för det här landet. Gör Sverige svenskt igen. Återvandring nu.